Skinka på gårdsgris från Santby gård. Varmrökt lax från Roslagsfisk. Och prinskorv från Roslagskött. Hos Eckerölinjen lagas de klassiska julrätterna på råvaror från Roslagens främsta lokala producenter. Julbordet bjuder även på mängder av åländska klassiker. Missa inte den lokalt inlagda strömmingen från Bergmans fisk. Upplev Eckerölinjens julbord från 18 november till 23 december. Säkra din plats direkt. Boka bord på eckerolinjen.se.